Ja, så först för att byta filament då, så får man vara inne på huvudmenyn. Och så får man gå ner till Utilities och så klickar man på mittenknappen. Och sen går man in på Filament Loading. Och sen är det då Unload. Det spelar inte jättestor roll vad det är för något. Och nu är den redan uppvärmd, men annars hade den behövt värmas upp. Så då snurrar vi på det här hjulet här bak för att ta ut filamentet. Ja. Och nu är det ute. Sådär. Och sen för att sätta i det så får vi gå tillbaka hit. Och så nu är vi färdiga med unloading, så då klickar vi på OK. Och nu klickar vi då på load istället. Så då börjar vi ladda. Och när man sätter in filamentet så får man sätta in det så att det sitter åt det hållet. Annars så kommer det inte rätt i bilden. Så då tar vi det. Och trycker in det. Ja, nu behöver vi knipsa av det här. Det kan vara bra att tänka på också. Ja. Ja. Så då trycker vi in det i där, se där. Och sen är det bara att mata in. Så då ser man det komma upp genom den. Och då är det bara att fortsätta. Och nu ser vi att den snart är framme i munstycket. Och nu brukar den lossa här som ni ser. Då kan vi ta loss locket. Och då trycker vi först ner den här blåa själva filamentet. Tills vi ser att det kommer ut lite ur munstycket. Och det gör det nu tror jag. Ja, lite. Ja, nu ser vi att det börjar komma där. Den kommer ut där. Ja, och då trycker vi bara in den här vita delen igen. Och sätter vi på locket. Sådär. Ja, och så klickar vi på knappen där. Yes. Färdigt. Och så tillbaka till huvudmenyn. Och sen är det bara att ta bort den blåa grejen nu. Sådär. Och sen gör man typ samma grej på den här också. Det är samma inställningar. Men man får jobba lite mer när man sätter i filamentet i munstycket. För den här tar inte lika bra.